Hej hej! Idag är det GTA Funny Moments på kanalen. Ja, men jag tycker att det är bra. Det var en rolig idé. Aha. Hej polisgubbar. Vad jobbar ni med idag då? Vilket skämt alltså. Jättekul. I'm king of the world. Nej. Oh, hej. Nej, fej. Åh nej, träd. En bönsoppa. Nej, bönsoppa. Åh nej. Snyggt. Åh, den här var plåst. Det var ju nice. Nog att jag ska avsluta den här videon nu. Ja, jag är ful. Jag är Trevor. Åh, vilket fint foto. Jag måste ta lite så här. Alltså. Yeah. Men, jag ska avsluta episoden här. Så, tack för att ni har tittat och jag vill bara säga hej då. Hej då.